tacka kåpen för en väldigt, väldigt god och bra, väldigt kämpig match. Nu ska vi köra våra flera segervarv. Johanna, Marina, mot Jobbelina och Jobbelina. Nu kör vi våra segervarv. Nu börjar segervarvet. Fitta, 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 ja! Det var Tackning! Det var vår segertal! Bra spelat! Väldigt bra spelat! Bra spelat! Bra spelat! Tack så mycket! Flickor. Nej.